Hallå! Ni som har koll på min kanal vet att jag har haft brevkontakt med Sanna ända sedan Empty Room. Men nu har det gått ungefär runt ungefär 2 år sedan jag skrev till henne sist. Och jag har några saker som jag vill att hon signerar, så det är dags att packa ihop paketet och skicka det. Det här är sakerna som jag vill att hon signerar. Ja, jag är i tvättstugan. Det här är en, vad heter det, sitt motherfucking dyna. Det här är från vänta. Kan man veckla ut den här? Och det här är en sån här, vet du det? Ja, nyckelgrej. En regnponcho. Regnkappa. Frågan är om man ska plocka ut den här ur förpackningen eller om man ska skicka med den som den är. Ja, jag skickar med den som den är. Och det här är en helt vanlig t-shirt. Och här har jag lite skivor, typ som jag vill att signera, lite bokletter och sånt. Här har jag allsångshäften. Jag har 2 från förra året, av någon konstig jävla anledning. Och sen har jag 2 i år. Jag ska ta och skriva brevet till Sanna. Alltså jag har aldrig vloggat om det här förut, alltså när jag har skickat brevet till henne. Men den här gången så... Ja... Jag kan börja med hej Sanna. Det är ju standard. Hej Sanna. Vad ska jag skriva sen? Du gjorde ett bra jobb i ansången. Du gjorde ett bra jobb i ansången. Alltså vad fan, jag klantade till det. Jag skrev att du är min absoluta favorit, alltså fan, jag har redan sagt det miljoner gånger, alltså jag får fan börja från början. Så där ja, då har jag skrivit klart brevet och det är dags att packa ihop den här skiten i den här lilla blå förpackningen. Just det, jag måste skriva mitt namn på den här också. Frågan är bara hur jag ska få plats med allt i det här. Alltså, det är ganska mycket som ska ner hit i. Sådär, då var det klart. Det var ett jävla jobb kan jag säga, men äntligen. Det tog nästan 5 minuter att få ihop det här. Men nu är jag på väg till, vet du, det familjelivs för att posta det här, så... Kolla mina här. Ja, den är för stor för... Ah, du är så bad, väl? Ja. Ja. Men skriv din adress här. Okay. Ditt namn, din adress. Ja. Då var det postat och klart. Packat och klart, kanske. Hallå, idag är det en ny dag. Idag är det inte tisdag som ni såg nyss, utan... Idag är det torsdag, den 31 oktober. Nej, augusti. Den 31 augusti, vilket betyder att det är sista dagen med skägget. Jag har fucking beslutat att jag ska behålla skägget tills att jag klipper mig, vilket blir... Fan, jag vet inte. Jag ska beställa tid för klippning idag, tänkte jag. Så jag ska ut på stan och jag ska in på Östensson och handla lite... Alltså, vart fan tog sommaren vägen? Jag dankar. Nej, svanar. Någonting som Clueless fucking Shurda har glömt är att de som är bäst är det här är mina fucking boys. Jävla svanar. Så jag har med en polare som ska visa var skapet ska stå. Vad fan? Mördarsniglar. Jag har aldrig sett så här många mördarsniglar på en och samma gång. Jag ska fan ta och springa hem. Mamma, mamma, det är mördare här ute. Jag skrev till en person på Facebook igår kväll. Och jag fick se alldeles nyss att det var till fel person. Personen jag skrev till var systern. Så jag skäms så in i helvete. Alltså, de är så jävla lika.
hatar fucking regn. Men vad fan kan man göra? Det är svensk sommar. Jag har i alla fall varit hos frisören och fixat tid. Det blev den 18 september. Så i 18 dagar till så får jag dras med skägget. Det enda som jag tänker på just nu är att jag vill hem. Jag vill bara hem. Jag vill bli torr. Jag vill ha värme. Den här vloggen är fan riktigt jävla dålig. Så frågan är om jag ens ska lägga upp den här. Men ja, det här får väl räcka. Ni får ha det så bra så hörs vi.